Hej, och vi är tillbaka här igen med lite World at War, Zombies Cast om Zombies. Och jag är med Daniel igen, hi. Tror jag. Eller? Maybe. Ja. Men vi ska i alla fall köra en bana som heter Refinery, Christmas Refinery eller någonting sånt. Jag vet inte fan. Men vi tänkte hoppa in i banan här, så vi startar. Första gången vi kör den, så vi vet fan typ ingenting om banan. Men vi får lära oss banan precis som vi lärde oss Hobo Will förra banan. Alltså. Like he said. Yes. Like your mom. Ja, host please start the level from the pause menu. Okej. Står det? Game mode class. Stod det att jag skulle... Jaha, och jävlar. Game mode, classic, ja, precis. Gun game, arcade mode, sharpshooter, bounty hunter, classic. Ja, okay. Man kan ha olika game modes här. Men då ska vi ha classic på. Time gameplay, no. Objectives, disable. Start game with your settings. Start game with all player settings. With your settings, tror jag. Ja, confirm. Yeah, här är vi. PDW, nice! Här är en ballista. Och en glassgubbe, håller jag på att säga. Kommer inte ens ihåg vad det heter. En snaggubbe, ja, ballistan. Glassgubbe. Måste sänka ljudet lite. Ja, jag med, faktiskt. Så. Han bara ligger i hörnet och chillar bara, känner han. Okej, okay. Oh shit, där kommer han. Oh shit. I can't see them. I can't see them, Daniel. I can. Ja, jag sa det till Daniel i alla fall, men jag kan säga det till er. Jag är trött. Inte jag. Jag är trött, så vi får se hur det blir med mig. Jag kanske ligger i ett dike om en stund och typ ligger och sover. Och bara försvinner så där. Men vi får väl se vad som händer. Ska jag öppna upp? Ja. Okej. Okay. Det är nice att man börjar med PDW. Boxen här bakom. Vad fan är det här för PDW? Oj, jävlar. Vad var boxen, sa du? Den är antagligen här bakom väggen. Jävlar vad ljus då. Nej, den är ju fan med där uppe. Ja, det är den. Jävlar. Det var jävligt ljust. Fan vad lätt han dör. Som ja. Du fick ett bra startingvapen, om man säger så. Automat. PDW. Vad fan, var kommer den här PDW ifrån? Det här är Ghost. Är det? Japp. Yep. För jag kommer bara ihåg PDW från Black Ops 2. Oj. Boxen är, oh jävlar. Jaha, ska man ska samla in själar till de här julgranarna, verkar det så. Mm. Boxen är det uppe, i alla fall. Det flög en själ till den här julgranen, liksom. Ja. Man kan se boxen där uppe helt. Nej, man kan se zombiesna och hur många det är. Det är bra. Ja. Men nice. Här ska vi öppna. Okej, let's do this. Men egentligen kan vi stå här och samla in själar till den här julgranen. När vi ändå skulle göra det. Vilken karaktär är jag förresten? Du är Dempsey. Är det? Wow. Oh yeah. Fucking awesome. Nej, han var för långt bort. Awesome. Just like that. Det låter som på, vad heter det? Black Ops 2? Ja, på Black Ops 1 på Moon när man samlar in själar. Jaha, det har inte jag hört. Då låter det så här. Men fan, de är för långt bort när jag skjuter dem. Kom närmare, pojkar! Jag måste döda! Oh shit! Shit! Oh my god! All the men is... I'm rich! Jaja. Det är två sånt, det säkert man. Ja, men jag har inte så mycket ammo ändå. Inte jag, eller? Wow! Wow! Ja, jag dog. Tja. Ja, men vi får öppna någon annanstans. Vi kan samla in själar någon annan... Åh, här!
Vad? Finns det någon annan dörr? Här också. Det är en trappa dit, typ så du kan box. Komma till boxen ifall vi går den här, tror jag. Ja, men öppna där. Vad står det? Satan! Goddammit. Vad trycker man någonstans? Ja, där, vänta. Där. Ja. Fan, vad konstigt. Ja. Jaha, nu då? Ja, men okay. Daniel, nu har du ju failat. Du vet inte vad vi ska. Goddammit. Där är trappan, fast hur kommer vi in? Jaha, man går inte där. De här snögubbarna, de känns speciella. Jaha, det var vapen på dem. Okej. Okay. Man kunde köpa vapen av en snögubbe. Yes, jävla vapenhandlare alltså. Vapensäljare kanske heter till och med. Jaha. Jaha, här inne var den dörren. Hej, en M-tar. Jaha, dörren har sprungit upp dit, ja. Yep. Chilla, vänta på mig. Manin. Yay. Backs. Visst nu en nallebjörn framför, läskigt. Så Rega Mark 2 är med i den här igen. Ja, PP-bison. Undra om... Modell. Nej, vad fan. Jag ska nog öppna en dörr, ja. Chilla lite. Hej, kom igen då. Här inne ligger jag. What? Vi behöver nog inte sätta på elen. Hmm. Wow, shit, där var zombisen. Herregud. Det är en kvar. Ja, det går att köpa jagg nu. Ja, okej. Okay. Ja, men då behövde inte vi någon el då, för chill. Nice. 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 Mm. Då är det bara att köpa jagg direkt när man får råd då. Det är mycket kvar på banan, det borde vara ganska. Där är en dörr. Fan, fan är det zombie. Just det, fanns en askonstig galil, tror jag. Ja. Fan, det finns. Eller fan, man måste öppna den, det vet jag inte, men... Fan, det vill jag ha ändå, för den ser så jävla weird. Ja. En nuke finns det nu. Ja, jag ser det. Fast vi tar den inte. Nej. Fan, här i trappan kommer de ju bara. Alltså, de kommer ju bara i trappan, liksom. Vad är rätt chill. Jag har nästan råd till och med. Ha. Yo guys, Max Ammo. Hej, Max Ammo. Yo guys. Ja, jag springer och köper jagg. Okej. Jaggernog. Reach for jaggernog tonight. Reach for jaggernog tonight. På något sätt har jag för mig att det bara finns 4 perks på den banan. Mm. Därför alla bilder jag såg var det bara 4 perks de hade liksom. Mm. Hmm. Här kunde man inte öppna. Nej. Kunde man inte. Fan, finns det mer? Jag är så trött. Antar att man kommer ramla ner här ifall man går. Här borta finns det en dörr. Här borta finns det en dörr. Här kan man köpa en dörr. Här kan man köpa en dörr. Nej. Jo. Fan, jag måste köpa ett nytt vapen, tror jag. PP var inte så bra ändå. En sög. Nej, kan jag bara stå här ute? Die zombies! Die motherfucking zombies! Oj. Tjena, tjena, tjena på dig. Hej på dig. Hej på dig. Hej på dig. En box kanske. Hej på dig. Oj, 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 oj. Vad? Visst, jag är jagg nog. Ja, det kommer jag också på. Jag köper boxen en gång. Aha, vi hade inte instakill. Jag ska fråga mig en till box. Jag tar den jävla. Så. Mm. Random box, it's mine. Vad fick du för vapen förresten? Ja, det fick du. M16. Men du, vänta, chilla. Ja, oj, så är det. Jag vill spendera mina pengar på någonting. Mm, det finns en dörr där borta. Här borta. Här finns det en dörr. Mm. Finns det, vänta. Vi kollar vad boxen rör sig. Jaha, vänta, den är där. Ja, den är. Alltså, vi måste öppna dit ändå. Jag tror inte som att den kan komma här bakifrån. Ja, jag öppnar den här i alla fall.
se vad som finns här. Ainta skit! Fan, det sög ju. Här fanns det ingenting. Man kunde bara hoppa ner här. Vågar man ens göra det? I don't know. Du provar. Okej, okay. Jackass. Mythbuster menar jag. Har du jack? Whatever. Japp. Yep. Ja, man måste öppna upp till boxen. Ja, jag såg det. Shit. Öppna upp till boxen. Fan vad jobbiga de här. Här är ju också så. Ja. Får vi samla pengar till det då. Jag springer upp hit. Det är ju boxen vi behöver för bra vapen liksom. Jag försöker springa här nere ja. Det som verkar bra med den här banan. Det är att den är väldigt stor. Stora ytor liksom. Går att träna ganska lätt tror jag. Yo guys. Här var det, känns det som ett jättebra ställe att träna på. Jag ska kasta en granat, se om jag får en crawl eller något. Nu jävlar. Åh jävlar vad det låter. Oj. Nej, jag fick en crawler där borta, fast jag sköt den. Kom, zombie. Ja, det är bara en kvar, spara den. Okej. Det är din tur att öppna, så öppna till boxen. Fan kom jag nu. Jag vill inte hoppa. Eller, jag tror jag kan klara det här hoppet, men nu är jag spring. Yay. Ska vi se vad det får. Jag vill inte ha den här PP längre. En G3. Ja. En G3. Kan man få den här? En Kipras. Kiparis. Kiparis. Oh shit. Den verkar suga. Den tar. Nice. Vänta, jag ska köpa en gång till. Se. Och sen har jag så mycket rekyl. Ej, det där vapnet finns ju med. Vad heter det? Från... Ghost. Det är Reaper. Ja, Reaper, precis. Ja, 1000 i det fall finns en dörr jag kan... Vänta. Jag kan ju köpa boxen. Har du bra vapen då? Jag har Commando och en PP90M1. Som inte är så bra. Eller ja, den dödar ju, men... Ey, Raygun Mark 2! Ja. Det är jag som alltid ska få det. Ja. Nu får du ha den. Har du haft den någon gång på Custom Zombies? Vi hade väl den på, vad heter det, Deadship. Men alltså, har du använt den någon gång? Bara på hela Zombie Black Ops 2 och allt. Black Ops, alltså, vad säger jag, Custom Zombies? Ja, det har jag. Jag hade ju den på Deadship. Nej, jag kommer inte ihåg det. Vi båda hade ju. Nej, det är en jävla... kommer fortfarande inte ihåg. Ja, det är en nuke den. Hena. Hena. Hena, mate. Här är double points. Fan, det kommer inte en enda jävel till mig. Och den här G3 sög dase. Jävlar vad den kommer upp till mig då. Jävlar vad dålig G3 var. Shit alltså. Den sög verkligen. M12 verkar ju bra. De kom upp ganska många till mig. Ja, jag märkte det. Kommer inte bli ingen till mig. Men jag ska köpa bort G3 nu. För den vill jag fan inte ha. Jag har inget annat på min kommando så jag måste typ byta bort den liksom. Ja, jag fick Ripper. Undrar om jag kan byta kam, eller alltså sikte på den. Kanske inte kan. Den är ju liksom en SMG och... Den är ju en SMG och en assault rifle så. Eller hur? Mm. Det står på den att den är SMG just nu. Men jag kan ju inte trycka på någonting heller. Jag tror vi kanske någon har numren. Jävlar, hur många som spawnar vid mig nu då? Det kanske för att jag står där. Nej, nice.
Max ammo. Sån här ripper kändes inte så bra faktiskt. Instakill kommer jag få nu. Yay. Ja, nu kommer det inte... Ah, det är slut på ronden också. Ändå. Undrar hur många kills vi måste samla in till de här. Mm. Nu har jag en zombie här vid mig. Ja, vänta. Spara. Ja. Kan vi köpa lite? Jag tror det går ju crawlers nu faktiskt. För jag fick en crawler någon gång. Förra ronden. Ja. Eller ska jag kasta en handgranat så ifall det blir... Ja, kan du väl göra. Hej! Fast en jävla 2000 dörr, vänta hur mycket pengar har du? Vänta, det finns en här borta. Du ska köpa. Jag vet inte, vem öppnade sist? Jag vet inte, vi öppnade den där. Jag öppnade den här till boxen. Mm. Sen så... Ja, men då öppnar jag då. Hur mycket kostar den här? 1000. Mm, för det passar ju en 2000 dörr. Mm. Vad... Är det du som har skjutit på den så att den blev grön där? Nej, den var nog grön när vi kom hit. Nej, jag sköt på den så blev den grön. Ja, det måste vara du. Easter egg! Här är en 750, men det kallas att köpa. Köp den då. Nej, vi kommer ut hit. Mm, men det finns nog mer polkagrisar på banan. Vi letar. Det finns 2000 där borta. Eller? Här är en polkagris. Mm. Den börjar lysa också. Nice. Jag vet inte, vad fan är det där? Nice. Okej. Okej, nu ska jag säga vad jag tror lite om den här banan. Det finns polkagrisar som kan börja lysa grönt, som har någonting med Easter egg. Jag vet inte vad riktigt. Sen ska vi samla in kills till julgranar, eller samla in själar eller man säger. Och då kommer det hända någonting, antingen viable ending eller typ kanske pack-a-punch, kanske vi får låsa upp eller någonting sånt. Man vet ju inte riktigt. Men vi får leta efter lite mer dörrar. Det finns en 2000, två stycken, här är en 2000 dörr och det finns en 2000 dörr där. Men, det var du hey. Som ett nazist. Double tap. Oh, well. Är det, nej det är original double tap, fan tråkigt. Jag väntar lite. Ja, jag med. Var fanns den dörren? Det fanns en annan, det fanns en annan dörr. Vart? Det var en polkagris där inne, jag sköt på den. Mm. Där inne i den där också. Det är en dörr där bort, men jag vet inte om man kommer dit också, men... Ja, det är sant. Här är en för 2000, här är en för 125. 205 menar jag. 50 menar jag. Det är din tur att öppna. Ska jag öppna den här, tycker du? Du kan öppna den här, så öppnar jag den andra. Ja, ah, okej. Okay. Här är ni Pack-a-Punch. Är det så? Ja. Ja. Och Trees Need Souls. Antar jag är slutet. The Trees Need Souls, aha. Ja, det är säkert slutet. By a Ripper. Ja, roll. Let's go. Ja. Ja, men pojkar och flickor, då var det dags då. Vilken jävla dramatisk ending. Jag tror inte det är någon flickor som kollar på mitt videoklipp. Men det är lite dramatiskt nu och vi ska klara banan. Genom att Daniel köper slutet här. Så, vänta lite Daniel. Vadå? Let's go. Ska jag? Ja. Let's go. I'm out. Mission failed. You survived 24 round. Fast du... Mission failed. Jag tycker inte vi ska få mission failed ska det inte stå. Det ska ju stå att vi mission bara... Mission success. Ja, att vi har flippat.